vi ska inte gå med i NATO. Aldrig ska man ju aldrig säga, lärde jag mig någon gång när jag var barn. Men det sa du i november. Ja, jag vet, men jag säger det bara. Och det blir inga ansökningar om något medlemskap så länge vi har en socialdemokratisk regering. Jag kommer definitivt aldrig, så länge jag är försvarsminister, att medverka i en sån process. Det kan jag garantera alla. Man ska aldrig säga aldrig, men... Peter Hultqvist, är du säker på att svenskt vatten har blivit kränkt? Helt säker.